Kommer jag verkligen trivas här? Det känns som att jag kommer sakna den gamla byn. Samtidigt vet jag att det finns ingenting där längre. Husen är nedbrända, människorna är borta. Det finns inget kvar där längre. Jag vänjer mig inte över. Hejsan. Hallå. Hejsan och hello. Hej, tjena. Wow. Tjena Kraftan. Tjena. Eller... Ja, jobbar du här eller vad? Ja, nu har jag tagit över här. Ja, men det är härligt va, det här. Yeah. Jag tänker mig så här en stack gratis mat, tack. Ja, okej. Okay. Du vet inte var han har lagt sin mat. Okej. Jag får väl visa dig runt ur sen en dag. Ja, okej. Ja, jag är ny här så. Ja, men det är härligt då. Du, har du tänkt var du ska bygga ditt hus någonstans? Har du kanske till och med börjat på det? Nej, tanken var nog först att det skulle vara här uppe på kullen, men det ser som att det har blivit en parkourbana där uppe nu. Ja. Så just nu så har jag nog ingen plats att bygga. Ja, men härligt. Alltså det, jag tror du kan bygga i precis vad som helst. Den där lilla plätten som är precis där borta, ja, mitt emot domstolshuset, är reserverat för Kias. Hej, HiBz! Tjena. Nej, det kan jag kalla mig Hibban från och med nu alltså. Tjena Hibban. Jag har fixat lite coola kläder. Ja, ni ser Abdoida-skorna. Och vad var det? Gutti-brillor, tror jag de hette. Gutti-brillor? Nej, Roybans var det, tror jag. Roybans. Vad fancy. Ja, spröj. Vad håller ni på med? Roybans. Inte så mycket. Går mest runt. Kolla. Jag väntar på Chips. Vi ska flytta in i vårt rum. I vårt kontorsrum. I kontorshuset. Vänta, nice. Ett företag? Ja. Vänta, vad gör ni för någonting? Vi säljer skivor. Jo, men vänta, det där hade jag hört om innan. Ja. Det är väldigt omtalat, väldigt stort här i staden här. Har ni bestämt namn på butiken än, eller? Nej. Vi är bara i... Vi har inte ens öppnat att vi har fått beställning. Eller vi har sålt det. Alltså ni bara ser hur framgångsrika jag och Chips här. Ja. Shit, ja. Det är bara bubblar om. Alltså. Ja, alltså, jag har blivit väldigt rik på senaste också, va? Mm. Det är liksom living high. Jag kan ta det där gratis. Jag vet vad, du kan få tillbaka. Ja, nej, jag hade inte kunnat ta det här. Nej, fel! Ja, tack ju. Nej. Tack just. Jag tackar för donationen, va. Det uppskattas. Alltså, vi delar ändå på allt. Så du kan också donera till mig till väntan. Nej. Ja, men härligt, va. Men du, Kraftan, om du skulle behöva hjälp någon gång så är det bara att säga till, va. Okej, visst. Tack så mycket. Du ska förtjäna dig så hemma staden den här stan som du kan. Okej, här nästan. Det är om jag Kraftan. Ja. Bu. Oj, creepers, hur det här är skrämmande, va. Alltså HiBz tycker inte skrämma folk så där. Det Ja, förlåt. Det är för läskigt, helt enkelt. Kanske jag sprungit härifrån istället. Nej, men har ni en bra plats som jag skulle kunna bygga på så får ni gärna säga till mig. Ja. Mm. Alltså jag tror, vi har inte riktigt gjort upp några så plots eller någonting, så det är bara att bygga lite där det ser fint ut typ. Ja, du, tro mig, om du bygger på den lappletten där alla skyltarna står där borta. Ja. Mitt emot alltså, domstolen, så kommer Kia att hon mördar dig. Men det är i princip vad som helst annars går bra. Okej. Ja, men då håller vi oss borta därifrån. Ja, jag och HiBz höll på att bygga upp vårt sjukhus där och det gick så det ganska fort. En tom polis också. Jo. Ja. Så hon kan ju liksom sätta dit dig för brott du egentligen inte har begått. Jag håller mig så gärna långt bort som möjligt från det där. Ja. Nej, men jag tänker att du hade på andra sidan berget här, så tror jag nog att det finns ganska mycket plats att bygga. För då bor du typ granne med Chips, tror jag. Okej. Jag får ta och kolla in. Ja, men det kan du göra. Ja. Jag kan gärna gå bort och kolla nu. Ja, men jag hänger med, va? Jag hänger med. Så bakom kullen här. Ja, nu går vi in i någon stånd här, men... Ja, men det här är bara Mattes tomt. Jag tror inte om mine. Just det, här bygger ju någon också. Okej. Jag kommer inte ihåg. Jag vet inte ens vems hus det här är. Vilket kanske är dumt när man tänker på det. Men... Ingen skylt eller någonting sånt heller. Utan... Mm. Jag gillar ju inredningen. Ja, men det är väldigt detaljrikt ändå på insidan också. Ja, men man känner sig lite hemma på något sätt ändå. Ja, men jag gillar ändå den öppna planlösningen. Ja. Det blev en väldigt fin touch, va? Ja, definitivt. Men jag tänker att... se här. Alltså... Här börjar det ju ändå växa fram lite hus. Och det hade ju kunnat bygga typ här. Ja. Ja, här skulle det passa. Så är det liksom ändå... Inte jättelångt ut från stan, utan ändå hyfsat centralt. Ja. Ja, men typ jämna ut marken här lite så... Nej, det var inte alls stor kulle här. Nej, men den här kullen går ju platta ner ganska enkelt. Ja. Jag tänker för att hitta vem som har byggt det här huset också. För det kan nog... Vill ju gärna inte inkräkta på deras bakgård. Ja, någon gång lär jag få reda på vem som bor här. Ja, men exakt. Bra utsikt över det här också. Ja. Det här har faktiskt inte jag sett förut heller. Nej. Jag brukar inte vara här borta så mycket, men... Det var riktigt coolt. Det var inte så mycket där inne. Det är så mörkt, jag kan inte se in där. Nej. Vågar nog inte riktigt gå in där heller, det verkar lite läskigt. Ja. Jag tänker antingen så kan du bygga här, eller om du följer med hit bort. Så. Ja. För här blir det lite mer att du bor med folk liksom. Mm. Annars hade du nog kunnat ta och hitta... Du hade ju kunnat bosätta det här borta någonstans också. Okay. Det får ju bli på andra sidan floden då. Men på berget här någonstans går ju också. Mm. Eller om du typ snackar med Kanto och ber dem flytta på sina får kanske. Så här finns det en möjlighet också. Här hade du kunnat bygga om du vill. Ja. Det är en ganska liten plott, men det ligger ändå ganska centralt. Ja. Jag trivdes nog ganska bra där borta faktiskt. Ja, men det var ändå fin plats där borta. Ja, med vattenfallet och allt det där. Ja, men exakt. Ja, men jag tror det är de bästa alternativen just nu i alla fall. Ja, okay, annars hamnar man lätt bakom typ en stor kulle eller någonting och så hittar ingen dit. Ja, men det där blir perfekt. Du ska bara få reda på vem som bor där också, så den personen är okej med det. Ja, det kan nog vara Emeliehw nu när jag tänker på det. Okej. Men jag tror att hon fortfarande sover. Så det skulle jag nog gissa på. Okej. Så jag kanske egentligen borde vänta och se och fråga med henne i så fall först. Om okej med det. Ja, men jag tänker det, va? Ja. Jag tror inte det borde vara några problem, men... Det kan ju vara käckt att se till. Du vill gärna inte skapa en fiende som du kanske bor granne med. Jag har fiender redan och då hamnade jag i en fängelsebur. Jag vill inte ha fiender här heller. Man åker gärna inte tillbaka dit. Nej. Eller hamnar i en sån situation igen. Ja, men det, jag har ju ett rum i restaurangen, så jag kan ju bo där tills Emeliehw vaknar. Ja, men härligt. Ja. Ja, men det är gött, va? Jag har lite business jag behöver göra, va? Men du får lycka till. Ja, tack. Ja, vi hörs. Ja, lycka till med business. Tack. Okej, så vi har ändå en plats här kanske. En briefing av. Alltså, jag vill inte dö nu. Nej. Vänta. Jag har ingen armor, inser jag precis. Det blev lite jobbigt. Det blev sjukt jobbigt. Enderman också. Kan vi inte... Vi sitter... vi sticker tillbaka till restaurangen. Inte det hållet. Oh, där var en creeper, där var en creeper. Jag måste fixa lite armor. Och lite tools. Okej, ska jag bara hitta dit också, jag tror det här va. Vad fan springer i sig? Kraftan! Ah, oj. Kraftan? Kraftan, hallå? Kraftan? Det är Chipshus som står där. Är det ditt hus? Ja. Okej, okay. Skulle det vara okej med om jag bygger ett hus typ bakom där? Ja, absolut. Ja. Har du sett mitt konstgjorda berg? Nej, det skulle jag gärna vilja se. Eller, ja, vi tittar förbi. Eller menar du det här vattenfallet som jag såg? Ja, fast det är... Ja, du kan se, det är stamt, det. Ja, men jag gillar den där utsikten. Aj, det är dum. Det här liksom, jag har gjort... Oj. Oh, här har vi grejer. Där. Ja, det här var fint. Jag och Matte ska bygga här inne sen. Ja, nice. Jag har värsta idén. Oh. Fast det verkar som att Marcus också har värsta idén. Ja. Ja, det också. Ja. Men vi har bättre idéer. Vi har bättre idéer. Vi har bästa idéer, så är det. Det är trots allt mitt berg, så han får... Han får gå iväg. Jag måste in i mitt... Just, vänta, jag måste täppa för det där. Vi kan ta en annan väg som är episk. Okay. Man kan hoppa ut... Vänta, nu kanske man dör. Vänta, nej det gör man inte alls. Jag skojar bara. Ta den här vägen. Episk väg. Åh. Oh. Fisk. Jäklar. Det här stället så riktigt nice ut. Tackar. Men du får absolut bygga i närheten. Det är bara att ta för liksom. Ja, ska jag visa mig exakt vad jag tänkte? Ja, det kan du gärna få göra. Hur tar man... Okej, där var dörren. Här borta tänkte jag. På den här lilla platsen här. Ja, men absolut. Ska jag se vattenfallet här också? Som utsikt. Ja, jag har bara tänkt att terraforma den här lite grann, men inte åt det här hållet, utan neråt och lite mer hitåt. Så att det passar bättre in. Aj! Som jag kan... Åh, just det, jag har ingen armor. Ja, jag kommer... Okej, tack. Men gå in i mitt kisthus och ta lite järn och gör en armor. Oh. Ja, men det är okej med det. Ja, såklart. Jag fick en stack järnblock av SpreyN. Oh, okej. För han skulle betala mig 10 diamanter. Sen tyckte han att jag gjorde ett bra jobb. Fick jag en massa järn. Okay, nice. Har du tools också? Jag har ett diamantsvärd, en diamantyxa och sen stenpickaxe och stenshovel. Ja, men ta järn och gör tools och armor. Okej. Okay. Du har pinnar här borta. Du skulle behöva det. Jag har fullt inventor med massa... Jag får ben gamla och du låter det. Ja, men tack så mycket. Du har ett crafting table här. Okej, där. Och en... Kolla. Ja, men det är för lösningen då. Visst är det. Det blir fult att ha det någonstans liksom här. Så jag bara, det här är jättesvårt. Jag gillar även också att man ser liksom... hål här vid sidan. Ja, men det ska fixas. Det är liksom så här lite work in progress. Jag ska ha typ en Jag vet inte ens om det är tillåtet, en endtjänst. Heter det så? Endtjänst, jag vet inte, eller? Ja, jag tror det. Ja, jag tänkte ha en sån. Och ett anvil, och en grindstone, och något sånt. Men jag vet inte om det är tillåtet att ha en. Ingen aning faktiskt. Ja, det är lite work in progress i alla fall. Ja, men det är... Jag gillar väldigt mycket det här, liksom det här rummet. Ja, men tack så mycket. Det ser riktigt bra ut. Jag har inte skalat ner. Ett hål. Jag ska försöka connecta så att man kan simma ut ur det in i typ vattenhissarna. Så att om man ramlar ner så jag tänkte så fråga vad händer om jag hoppar ner. Jag kommer ju upp. Jag ska försöka fixa någon ut. Det var någon gång jag kom in hit så hade Lind byggt upp så här en stengång. Där jag såg, förlåt jag ramlade ner. Det var jättekul. Jag får garva ihjäl mig. Okej, då ska jag inte hoppa ner därifrån. Det är bara ett tips. Jag skulle rekommendera att inte hoppa ner. Nej. Okej, ja, då ska man försöka komma på en design till hus då. Ja, men lycka till. Ja, tack, tack. Hej då. Alla är ju... Jag slänger alla riktigt trevliga faktiskt i den här stormen. Liksom det... Oj. Nej. Nej. Jag glömde helt bort det här. Jag får kompensera på något sätt. Nej, jag glömde helt bort att jag hade iron. Okej. Jag tänker ändå... Alltså här är ju, det är sånt sjukt bra ställe egentligen. Liksom... Ändå lite isolerad. Samtidigt som man har ändå sitt lilla umgänge här typ. Riktigt nice ställe. Jag vet inte riktigt exakt. Man vill ju ha en liten kulle här. Så jag ska nog inte liksom radera hela alltet. Just det. Okej. Det kan jag faktiskt göra själv. Jag kom på nu att... jag skulle crafta... Okej, det här kan jag faktiskt göra själv. Det behöver jag inte... Snow Iron. Det var dåligt man känner sig när jag vad heter den? Snow. När jag tar Iron. Och så har jag Iron. Det... Jag kanske inte ska vifta med yxan. Känns som att någonting håller på att hända. Kraftan! Hallå? Har du ett hus? Jag ska bygga här. Vill du inte bo hos mig då? Jag behöver en ny person som bor i mitt hus. Han vill att du ska dela på hyran. Men det är bra, det är bekvämligt, det är liksom nice. Det vill dela på hyran, det är så här nice liksom. Ja, jag skulle kunna bo tillfället hos dig medan jag bygger i så fall. Medan du bygger? Det delas säng då. Så du ska flytta ut sen menar du? Nej, jag har ett hus här så kan jag bo hos dig också. Jag har två hus. Två hus? Är det Chips som har lurat i dig att du ska bygga här? Faktiskt så var det Goalkee som visade, men... Ja, okej. Ja, men det blir bra. Så pass. Nu ska vi säga så då. Ja, du kan inte... kanske borde säga meddelandet från gamla borgmästaren. Eller träffade Kraftan någon. Kraftan, jag tror inte han träffade borgmästaren. Ja. Nej. Då kanske inte som... våran gamla borgmästare som du aldrig träffade och lämnat oss. Okej. Okay. Ja, det var synd, men jag har aldrig träffat. Alltså, jag har ingen liksom någon form av liksom kontakt alls med, så jag vet inte hur jag ska känna över det, men... Ja, nej, han går och betar någon annanstans. Ja, han är och betar på bättre hagar. Ja, okej. Okay. Ja, det var tråkigt. Ja. Ska jag visa dig runt vårt nya hus, Kraftan? Ja, visst. Kraftan, jag byggde en väg över åt dig. Okay. En parkour. Ja, tack. En parkourväg. Du kommer börja hata den där parkourvägen om du börjar fejla. Antagligen så, ja. Ja, där borta bor Ove förresten. Men vi har inte sett Ove på ett tag. Så vi funderar på ifall han är död eller något. Okej. Här i alla fall. Ja, vi kan ju byta ut den här. Mm. Så. Välkommen in. Jag kan tacka. Tar vi bort den här också. Fan är det? Ja, vi låter han vara där. Bryr dig inte om den här förresten. Så. Ja, tydligen kan man ha alla former av husdjur nu för tiden. Ja, det är inte jag som har lagt det där, jag vet inte. Ja, nej, så ja, här bor vi liksom. Ja. Och så kan man... Här har vi kister. Okej. Okay. Fan gör polisen här? Nej, ja. Bara... Hörru, du har ingenting att göra här inne. Ja. Ja, det var rundtur, så att... Öppet hus. Rundtur? Liksom. Du har redan fucking genomsökt mitt hus 50 gånger. Du har gått igenom varenda liksom. Jäkla lite hörn det finns i det här huset. Men jag hörde att du söker roommate liksom, så öppet hus, och jag ville veta om jag ska... Öppet hus? Ja, ja, öppet hus och Kraftanz. Ja, sen fixade inte riktigt här så mycket, gjorde det fint eller någonting, men vi har kaktus och så har vi... städat. Har vi här liksom, och ja, sånt liksom. Okej. Okay. Här borta har vi villagers. Okej. Okay. Här har vi bara chestrum, inget speciellt. Ja. Bara massa barrels. Jag tror inte att jag har lagt in någonting där. Okej. Okay. Ja, så det är det. Mm. Ja, men det. Tycker du? Ja, väldigt fint hus. Är du beredd att lägga 50 diamanter upp front? Eftersom att jag kommer typ precis från en fängelsebur så har jag typ inga diamanter. Nej, jag skojar bara. Det är gratis. Ja, tack. Vill du ha lite bambu? Varsågod. Ding dong! Okej, vi är så här för att pinna. Fan, den där, jag måste ta bort den där jävla ringsignalen. Är det öppet hus? Ja. Nej. Ja, för jag tänkte precis komma hit och fråga om jag kunde bli inneboende här. Jag tänkte lämna boken också, nu kanske vill ha den. Lite sentimentalt värde och sånt. Ja, annars skulle jag bara kastat den i grillen. Men... Vi kan göra ett till rum till dig. Kraftan också flytta in här. Va? Kraftan flyttar ut från mig, Kraftan? Det var ju tillfället för som jag borde stå i. Fast men Vega, hur många har flyttat in här nu? Ska ni också flytta in hit? Nej, jag funderar bara. Jag är på... Spray, du får inte bo här. Va? Jävla polis. Va? Jag har stabilt yrke, jag kan då få hyra liksom. Är det här så här The Thieves Dungeons liksom? Att det är så här, det här alla thieves håller huset? Ja, nej. Nej, men polisen får absolut inte vara här. Nej. Ja, okej. Ja, jo. Ja, vad är mitt rum nu? Jag ska packa mina väskor. Du får nog gräva in dig i ett nytt rum. Så det finns inget rum, jag måste bara gräva in en vägg. Fan, jag var inte så jävla beredd på det här. Vi kan väl typ ha... Får vi plats med 2 rum in här, så bara lägger vi en säng liksom. Ja, kanske. Har en livvakt för sovrummet eller? Han vägrar dra. Ser du inte hur mycket vi har typ boxats med honom? Ska jag visa ut han eller? Ja, gör det. Gör det. Ja, så. Här kanske vill ha minne av honom. Helst inte. Jag hatar honom. Jag hatar honom, jag vill inte veta honom. Ja, det är viktigt. Jag går och kastar ut honom. Ja, gör det. Kasta ut honom. Ut med honom. Ja, då.